Nu ska vi prata om frågesport och historia, för ikväll är det nämligen premiär för nya frågesportprogrammet Big Bang här i TV4. Vi tar och tittar på ett litet klipp. Jag vill gärna veta, vad var din spontana reaktion när du såg Niklas? Vad var det första? Han sa att han inte var seriemördare. Det är kanontoppen. Öppnade du med det, att du inte var seriemördare? Nej, jag frågade. Hon frågade det. Nej, hörni, nu tycker jag vi kör igång. Det här är vår alldeles egna tidsmaskin. Den kan ta oss var som helst i historien. Här kommer det. Se där! Och nu sitter ni här, Lotta Lundgren och Erik Haag. Varmt välkomna! Programledare för det här Big Bang. Vad är det för någonting, undrar man ju. Det är ju en frågesport. Om ja, historia. Ja. Och så väljer man då, för det såg vi bara precis på slutet, att man, ni trycker på en knapp och så väljs det. Ja, det som är det mäktiga är ju att det kan ju handla om lite om vad som helst. Vi säger att vi tar upp saker som har hänt ända sedan Big Bang fram tills alldeles nyss. Mm. Ganska bra spann där. Ja, väldigt brett. Det är det. Väldigt brett. Men det är samtidigt en nischad frågesport. Så att det kommer ju inte frågor på, ja, vad vet jag, något hantverk. Nej, man kan ändå liksom veta ungefär. Nej, det kan man ju verkligen nej, inte veta. Nej, man kan inte veta. Det är väl det som, det är väl så det är, att man inte kan veta. Det var läskigt, vad modiga de är som är med. Ja, det är jätteroligt. Men jag tror inte de förklarade så bra för våra tävlande exakt vad det var. Jag tror att de bara sa, det är kul. Undrar om ni ska göra. Det är för noga, egentligen. Men 1975 blev det där på tidsmaskinen. Är det liksom bara ett moment i programmet? Eller är det är en massa tidsresor. Ja. Vi hoppar vilt i historien. Okay. Och så frågar vi frågor på historiska händelser. Och då måste man ju på något sätt välja lite, för vi får inte plats med allt. Men så ibland är det jättestora saker, ibland är det lite mindre saker. Och när man har hänt förut. Och när man väljer ut liksom ämnen och frågor och sånt där, så hur svårt är det? Man blir nästan galen. Ja, man blir tokig. När man börjar tänka, vad ska vi fråga om? Ja. Och lite sådär, det visar sig att om man läser på innan man sätter sig och gör frågor, då gör man riktigt svåra frågor som ingen kan svara på. Och då blir det inte så kul. Nej, det är inte schysst. Nej. Utan man får utgå från det man redan lite kunde, tycker jag. Mm. Ja, men också det som är det roliga med historia är att om man bestämmer sig för att smurfarna i historia och det. Ronald Reagan. Ja, och jag kan fortsätta det. Men då blir det ju ett väldigt... Ja. Ta 10 exempel till. Ett väldigt blandat program. Ja, det är klart. För vi tänker ju att det roligaste är ju att kolla på ett sånt här program tillsammans. Mm. Och då kanske lite grejer som Lotta kan... Mm. Alltså nu tänker jag mig att vi sitter hemma och kollar på just det. Då tänker jag det är kul om det är något som Lotta kan, något som jag kan, kanske något som ungarna kan. Och sen något som ingen kan men som vi lär oss. Just det. Men det var ju en fin liten referens du gjorde där, eftersom att vi har förstått att ni älskar att titta på frågesport. Ja, det gör vi. Ja. Och gör detta tillsammans och gärna med många. Ja. Vad roligt. Formatet är liksom väldigt socialt, tycker jag, och engagerande. Det är inte bara att man titta på tv. Jag menar, det är ju jättetrevligt att bara titta på tv. Men det är roligt att sugas in och börja svara på frågor själv. Och hur besserwissriga är ni då? Är ni generösa mot stackarna som är med i programmet? Eller tycker så här, du kan inte kunna den? Korkskalle! Ja, men vi har ju testat det här. Ja, man glömmer ju bort grejer när man sitter i en bur. Är med och tävlar i frågesport. Så det är mycket man kan, känns som man kan mer när man är hemma. Ja, då kan man jättemycket. Då kan man ju också kolla i telefonen. Ja, det är precis. Men det är ju fusk. Ja, det är men däremot är man ju, alltså pressen är ju liksom noll. Ja. Alltså det hemma. Hemma? Man sitta och... Ja, det är mycket skönare. Ja. Men det är väldigt speciellt faktiskt. Och det är därför det är så kul. Vi har ju fått otroligt fina tävlande. Och att de vågar det där. För att någonting händer när man sätter sig i en frågesportsbur. Att man blir osäker på sånt som man normalt sett är jättesäker på. Man är inte säker på någonting. Nej. Och så man kanske egentligen faktiskt kan någonting. Ja. Och så sitter man och det är ju det är en sak som vi har fått lära oss, en ny grej för oss. Det är ju det här med att sitta, om ni skulle tävla och så sitter ni och resonerar och så hör man att ni har det men börjar ändra er. Då vill ni gå in. Det får man inte. Det får man inte. Och det skulle jag också tycka var jobbigt. Det är en helt ny sportgren. Sitta och titta på det. Slow moving train wreck där. Nu går de bort. Nej. Och det är ju en kul grej med det här programmet och andra frågesporter. Det där med att man får se folk som man
har sett, som Patrik Ekwall. Mm. Alltså, hur hanterar han det här att få frågor som man kanske inte kan? Hur hanterar han det då? Ja, men jag tyckte han var, han var ju alltså, Grace under Proxy. Fire, tänkte jag. Ja. Mm. Alltså, värdig och mänsklig. Mm. Gullig, ja, tror jag skulle säga. Till och med Jenny däremot, ja. Strömstedt. Vår förra kollega. Hon tog till det. Ja. Ja. Sämst förlorare av gänget, eller? Ja, men i alla fall en av dem. En av de sämre. Jo, men hon diskuterade regler och alltså, upplägg på programmet. Ja, sen träffade jag Steffo liksom. En annan gång senare. För Steffo är ju också med och tävlar. Jenny och Steffo är ju med tillsammans. Ja. Och då kom Steffo, tog han mig åt sidan och förklarade att vi borde ändra. Ja. Det här kan vi skruva på så formatet blir lite bättre. Ja. Ja, det är mjukt och fint ändå. Ja, man gillar det. Det är kul. Men hörni, nu känner vi bara att gud vad roligt med lite tävling. Frågesport. Mm. Eller hur? Ja, kul. Nu är ni superladdade. Lotta ser helt skräckslag. Ja, vad kul. Ja, men, det blir jätteroligt. Alltså, ni kommer fråga frågor nu. Vi frågar. Ja, då får ni träna på det här. Att inte... Och ni är ju då ett par i tävlingen. Ni får resonera helt enkelt. Ja, vi tävlar ihop. Ja, som ett lag. Skönt. Ska du läsa första frågan? Ja, visst. Programmet heter ju Big Bang, som sagt. Hur många år sedan var det Big Bang inträffade? Det här är ju Lottas område. Du brukar kunna... Den är också skön att få. Ja, det är väl 13,8 miljarder år sedan. Exakt. Ja, alltså, det är helt proffs. Korrekt. Snyggt. Och det är, yes! Det är alltså första generationens Big Bang. Sen är det flera stycken. Oj, nu blir jag över kurs. Du är kuriosa här. Ja, men det är bra. Det är bara skryt. Ja, men det, man gillar ju så. Okej, då tar vi fram den här tidsmaskinen då. Året är 1992. Nyhetsmorgon, detta fantastiska program, sänds för första gången. Vilka var de ursprungliga programledarna? Malou från Sivers och... Bengt Magnusson. Oj. Alltså, Lotta briljerar. Kunde du det, Erik? Nej, det kunde alltså, jag tänkte att vi skulle börja gå igenom olika. Jaha, vi skulle TV4. Ha så här kul resonemang. Nej. Vi har ju lite tidspress. Det är bara inte direkt. Två dagar efter premiären av Nyhetsmorgon, då höjde Riksbanken marginalräntan, som det heter på den tiden, till vad då? Oj. Alltså, marginalräntan. Nu har vi reporänta. Men då hade vi marginalränta. Vad höjde man den till i motsvarande? Alltså, man ska tänka som vad räntan är. Idag är det ju noll. Ja, idag. Vad var den då? Men, Jag kan inte skillnad på det här man börjar bjuda på sig själv. Det här börjar man bjuda. Men var den inte uppe, alltså, nu årets dumhuvud. Men var den inte uppe och vingla på 200% ett tag? Alltså, eller 40%. Notta detta. Och nu kände jag så här, vad svårt det här var som du sa. Att man vill ju bara... Ja, du var mer rätt på 200. Ja, men det var ännu mer. 500%. 500%. Då kan man ju gå. Då går man förhandla med banken. Ja. Kan jag få ner den där? Men alltså, då ska man alltså tänka det bolån man har idag. Ja, jag vet inte. Ska vi gå vidare bara? Ja, vi har en till fråga. Samma månad togs ett mynt ur bruk efter 137 år. Vilket mynt försvann? Alltså 92 så ryckte man ett mynt. Efter 137 år. Men alltså då om man går igenom de mynt man kan. Femöringen. Ja, precis. Den kan man ju. 50-öringen fanns ju också. 50-öringen och 25-öringen. 92, det är ju ganska länge sedan. Mm, det är relativt länge sedan. Vilket vill du säga? Jag skulle spontant säga 50-öringen. Ja, vi säger det då. Av du säger 50-öringen. Ja, 50, ja, det var ju fel. 10-öringen. De här små 50-öringen var ju hängde i långt senare så. Jaha. Man kan köpa jänka och sånt där. 50-öringen kostar allt. Ja, just det. Så skulle man ju... Men alltså, herregud, va? Ni var fantastiska. Imponerande. Mycket bra. Alltså på att Lotta kunde Big Bang. Ja, men det är ju bra. Ja, det var exakt också. Och från Sivers och Magnusson också. Yes. Ni får mycket väl godkänt. Verkligen. Vi blev peppade av att se detta program nu. Hoppas vi att ni blir där hemma också, för det är ju premiär ikväll. 20.00. Bra. Gud. Det ser vi fram emot. Ja. Sätt på tvn och bara låt den rulla om ni inte tänker. Och känner lite smarta där hemma kanske då, om man liksom har lugn och ro. Då myser vi till det. Ja, men härligt hörni. Det är kul. Det kommer bli kul. Ja, det är vi helt säkra på. Vad roligt att träffa er. Tack så mycket för denna dag. Tack.